Alldeles direkt från tryckpressarna så sitter jag nu med boken i handen. Martina Montelius har skrivit Avlivningskliniken, Tusenskönan. Och som jag sa tidigare så har hon nämnt, omnämnts, vilket jag tycker är ganska bra, som drottningen av skrattet i halsen. Det är ganska bra. Ja men det, Jag är jättestolt över det omnämnandet, ja. verkligen. Välkommen hit. Och du har valt ett ämne som är... Man hör om, lite då och då, mycket allvarligt ämne mm. nämligen människor som inte ser någon annan utväg än att åka, numera i alla fall, till, eller fortfarande ska jag säga, till Schweiz. Mm. Nederländerna, kanske ja, där också, finns det också. Till så kallade dödskliniker där man har så kallat assisterat självmord. Va? Mm. Men det här är, utspelar sig, får man en känsla av, i Sverige. Det är i ett fiktivt Sverige. I ett fiktivt Sverige. Mm. Mm. Och här finns det då en sån där svart humor med hela tiden också. Ja, man kan ju säga att själva ämnet självmordsklinik är ett monument över skrattet i halsen. Mm. I och med att tanken är så ångestdrivande mm. så får man ju liksom impulser att göra humor av det. Och jag hör ju till dem som anser att humor och... Absolut allvar i två sidor av samma mynt. Mm. Helt enkelt. Vi använder ju samma muskler när vi skrattar som när vi gråter. Mm. Så att för mig var det liksom organiskt att låta humor vara med organiskt mm. humor Hur kom du på den här idén? Jag har burit på den i över tio år. Aha. Jag har alltid varit fascinerad av just det här med assisterat självmord. Och, men sen så återaktualiserades det förra året när jag råkade höra en bbc dokumentär som handlar om en kvinna i just Nederländerna som dog häromåret i assisterat självmord endast på grund av psykiska problem. Hon hade en väldigt djup depression och mycket ångest, en lång tid tillbaka, men hon var bara 29 år. Och Hon hade haft sitt så att säga, avlivningstillstånd i fem år, som var 24 när två undertecknade- ett beslut att hon skulle ha rätt till detta assisterade självmord. Mm. Och sen så dog hon. Och Det ställde saker och ting på sin spets. Jag tror mm. att för ganska många av oss är det väl okontroversiellt på ett sätt att tänka att en oerhört svårt fysiskt sjuk människa som lider fruktansvärt kan faktiskt ha rätt att förkorta sitt liv något. Men däremot, tanken på hur länge till en fysiskt frisk 29-åring skulle kunna leva och vad som skulle kunna hinna förändras mm. inom psykiatrisk vård och i den personens liv på den tiden. Mm. Då blir det hissnande på ett annat sätt. Mm. Nu har du ju, det här är ju då en roman och mm. du har hittat på olika personer som är egna på alla sätt. June mm. mm. Heter det, ska man säga att hon är huvudpersonen? Hon är huvudpersonen, mm. tyvärr. Jag tycker inte om henne. Alls. Nej, jag tycker inte om Nej. henne. Det om. gör man inte när man läser om Hon har valt eh, premiumpaketet. Mm. Vad betyder det? Nej, men, eh, I min fiktiva värld då, så har vi i Sverige legaliserat... Jag, jag tar alltså detta ännu ett steg längre. Mm. Så I mitt fiktiva Sverige har, har man legaliserat självmord, assisterat självmord helt utan frågor. Så Varje svensk betalar varje år en dödspeng. Det är lite som begravningsskatten, så att Alla har rätt att avlivas i kommunal regi. Men då får man ju stå i kö. Men Om man har betalningsförmåga utöver det så kan man ju välja privata alternativ. och Tusenskönan är då det allra flottaste, den flottaste privata självmordskliniken i Sverige. Där är alltså anmälningsavgiften på 30 000 kronor. Och Då får man också stå i kö. men June har alltså betalat hela 225 000 kronor för eh, premiumpaketet. Och Vad ingår då? Då ingår det En vis vistelse i vad som väldigt mycket liknar en lyxig hotellmiljö. All inclusive, eh, mat och dryck inklusive alkohol. Tofflor med hennes initialer på. En snygg kimono med eh, klinikens Plastik logotyp. Kan man få Kultur i livets slutskede. Det bjuds in spännande kulturutövare som kan underhålla patienterna medan de väntar på döden. Och Sen så har ju också ju kliniken ett Instagramkonto som patienter och personal får turas om att uppdatera för att informera om vad vi gör här på Tusen Tusensjön. Sen finns ju då läkaren Brage. Mm. Han är överläkare ja. Ja. och kliver runt bland alla de här människorna. Ja, Brage. Oj, oj, oj. Ja, han är ja, han han gör... sina för detta fruar med sig. Ja, det är det som är så jobbigt. Att Brage, ja, han är överläkare i psykiatri mm. och han har då grundat den här kliniken Tusen Och Han sätter en ära i att ge människor förtroendet att bara få svara på frågan Hur kan vi hjälpa dig att dö idag? Eh, och så har han anställt... Då, för båda hans ex-fruar är kuratorer. Och det kan man ju behöva på en självmordsklinik så att både Françoise och Marianne är anställda på kliniken för att Bragi är väldigt fixerad vid dem. Till sina ex. Ja, han är väldigt fixerad vid sina ex och det tycker han för nu har han en pojkvän. En sjukhuspress med till Jan. Och Jan är jätteledsen för att dels så jobbar ju Françoise och Marianne på kliniken och sen så även på fritiden så pratar Bragi hela tiden om hur det var när han var gift med de här kvinnorna. Mm -hmm. Och Då blir Jan ledsen. Sen har vi Ulf, ja. eller Uffe. Mm. Mm. Uffe ja, Uffe är 57 år och ser mm. ut som en snubbe på 57 år som heter Uffe. Mm. Och han är något av en överliggare på tusenskönan. Han har råkat ut för en olycka som har satt sina spår. Man får veta det i slutet av boken, det är för olika, mm. men det är den som har drivit honom till mm. Men sen är det att Han är så vankelmodig. Han förhalar sin avfärd. Han kan inte bestämma sig för vilken musik han ska ha på begravningen. Han vet inte, ibland vill han ha härliga jorden, ibland vill han ha Björn Afzelius ibland vill han ha lite mer rock'n'roll. Så att Hartmut blir galen. Så tiden går. Tiden går och sen så är det, det Var ska mm. man ha begravningsmottagningen? kan inte sitta och äta smörrebröd. liksom. Så, det är så många val. Men du har hänt med dig när du och skrivit om det. här? Ja, det ju... Har du sångest själv? Ja, ja, men det är det jag har. Mm. Jag är ju fruktansvärd dödsångest. Annars mm. skulle jag ju inte närma mig det. Alltså, om man har ett bra förhållande till döden så behöver man inte tänka så mycket på den. Mm. Men jag är ju hela tiden rädd för att falla död ner knall och fall. Så det är lika bra att hålla på med det. Mm. Och sen så har jag ju min andra fixering, då, apropos att jag inte gillar June, eh, som är just det här politiska klimatet som vi har delvis i Sverige i som jag driver lite med... Också. Mm. Som är för June hon tar ju livet av sig för att hon är så trött på PK-samhället. Mm. för att Hon vill snuva staten på alla skattemedel hon skulle ha dragit in mm. om hon hade fortsatt leva. Mm. för Hon är ändå kommunikationsdirektör. Och så tillhör hon de här som tyvärr tycker jag då, grasserar ganska mycket i vårt samhälle som har favorituttryck som godhetsknarkare och systemkollaps. och så där. Det vill säga Hennes åsikter och syn på livet är diametralt motsatta mina egna. Vilket jag ber till Gud att få läsa. Det förstå. är väldigt intressant med litteratur, eller framförallt ja. när man är författare. att man kan gå in och bekanta sig lite med att vara en gym då. Ja. Och se hur det känns att vara som hon. Är. Ja, för det är det som jag har varit upptagen med. Mm. lite också. Utöver det här med, med dödskliniker så mm. har jag också varit upptagen med just det här. vad som driver människor mm. som har den här mm. Så Det är ett sätt att försöka undersöka det. också. Mm. Har du haft det roligt? Du skrattar ju med skrattet i halsen, och sen har du samtidigt det här mm. svarta med dig. Men det är, ju, det är ju ett sätt att förhålla sig mm. till livet, alltså det att hantera ångest. Att, mm. att, att skratta och, och sådär. Och det är klart att... Fast samtidigt så det, det kan liknas lite vid hur jag brukar försöka förhålla mig till teater. Det det är ganska intressant det där. Om man låter sig själv och sin läsare skratta och på olika sätt driva med det värsta ganska länge, mm. så invägas man i det. Så kan det lite då och då bara säga plopp, och så åker man rakt ner i gravalvar. Mm. Och det har jag experimenterat lite med i den här boken. också. Mm, ni gör det ju hela tiden. ju Man det... stannar ju upp, och så plötsligt är man ner i det ja. allvaret. Jo, för Man vill ju inte sopa känslorna under mattan Nej. heller. Det är ju viktigt att de här känslorna... som ger upphov till skrattet så får bottna ibland. Jag tänker lite grann, eh, Vi hade ett tema här om hur det är att vara jude i Sverige. Mm. Och då skulle Vi ibland titta på judisk humor och konstatera att det var väldigt svårt. i Sverige. Mm. Däremot i New York så är, är det ju judar på scenen. De är några av de, mm. de skickligaste komikerna och driver med allt ifrån koncentrationsläger till mm. annat. Och då, det de sa som var här då var ju mycket att att det finns att svenskar vågar inte riktigt skratta. Det finns nånting att man inte riktigt har gjort upp, i det här fallet med skulden kanske. Det tror jag. Jag kan väl relatera till judiska vänner till mig som mm. har skämtat väldigt grovt, mm. just med anspelning på att de är judar. Och jag kan skratta då med dem, mm. men jag vågar inte fylla i egna skämt. Jag tänker Du gör lite samma sak här, att du, ja. du använder det värsta... Jag använder min egen ångest. Din och egen ångest ...för att skratta åt det. Ja, och det är, lite det som är mitt försvar, kanske. Mm. om någon skulle anse att jag driver för hårt med saker. Mm. Att när jag driver med något, så gör jag det ju alltid på min egen bekostnad så att säga. Mm. eller med mig själv som insats. Jag skulle inte driva med någonting som jag inte själv lider av. så att säga. Lättade, lättade det lite när du hade skrivit här? Ja, men, ja. När du fick skratta åt det värsta? Ja, men det är det det gör. Mm. Och det är det som är så fantastiskt också med, med fiktion. Oavsett mm. om man tar del av den eller skapar den själv. Att den, just för att det är hittepå, så får man en arena där man kan närma sig det hemska utan att det är ett fysiskt hot. så att säga. Mm. Du eh, Kommer det här till Sverige, tror du? Det finns ju ganska nära här um, Schweiz ligger inte så långt härifrån, inte heller Holland. Nej. Jag kan tänka mig, jag tror inte att det kommer att gå så långt som i Tusensjön i Sverige men det är inte omöjligt. Jag tror att det kommer att ta lång tid, dock, för att vi är ju sega. När det gäller vissa, på vissa sätt är vi jätteprogressiva i Sverige, men just när det gäller förhållandet till döden Och såna här saker –Jag kan tänka mig möjligen om tio år. –Men det är också en etisk pågående di diskussion om ja. dö aktiv dö dödshjälp också. –Hela tiden. –Som ju är väldigt bra om det är en långsam process antar jag. och framförallt när det gäller just det här med, som är lite över gränsen för mig, mm. om, man, om man förhåller sig till verkligheten, mm. det här med att eh, avliva människor på grund av psykiska problem, det tycker jag är mycket problematiskt. Mm i verkliga livet, mm. just därför att vi inte vet någonting om framtiden för en människa i en frisk kropp. Mm. Ja, Det är en hisnande läsning, den här boken. Och man kastas faktiskt mellan det absolut svartaste och så skrattar, fastnar skrattet i halsen. Man vet inte om man får skratta eller inte. Man, inte får skrattar. Skrattar. man får skrattar. Vi ska inte avslöja hur det slutar, Nej. för det slutar inte som man kanske kan tro. Det kan man hålla med ja, om. Det kan, man väl säga. det kan man verkligen säga. <laughs> ja. Lycka till med den, Tack, eh, och med din teater som vi alltid vill ge lite extra reklam för, Brunnsgatan 4. Tack. Mm -hmm.